Hur känns det att ha varit i varierande grad någon slags förebild för sådana figurer som Peter Mangs och Breivik? Det känns fruktansvärt naturligtvis. Jag vet inte om Peter Mangs har varit någon förebild, haft mig som förebild, men Breivik har tydligen sagt det själv i någon rättegång vända där, och det är ju väldigt beklagligt alltså. Det känns jättejobbigt. Jag tycker väl inte att det bara är mitt görande att han har kanske inspirerats av mig då, men det har ju skrivits en bok, det har gjort filmatisering. Alltså jag har ju inte deltagit i något av dem, och jag tycker inte man ska slå mynt av det som har varit när det är så hemska saker alltså. Men, när du säger att där hatet inte är bra för någon, att du har kommit fram till att man invandrare inte är något speciellt. Alltså det, nej, det är en konstig de definition. Ju... Invandrare, de har ju en väldigt heterogen grupp i sig. Allt från dina egna föräldrar till de som kommer från alla möjliga ställen på jordens hörn. Hur ser du på den samhällsdebatt som är idag? Ja, min bedömning, den inställningen som du hade då, den platsar ju inte idag ens, tycker jag. Nej, men den förekommer ju. Ja, det gör den verkligen det. Det finns problem, men jag tycker de är av ett annat slag. För så när jag var ute så var det mer frågan om vi skulle ha invandrare. Nu är det mer frågan om hur ska vi bereda integration och plats för dem. Det är liksom, det finns ju ingen som tycker att man inte ska hjälpa folk som har det. Jo, då, kommer från konflikthärder och annat. Det gör du visst. Det finns sådana i, ja, men i Sveriges riksdag. Till och med Sverigedemokraterna säger ju att de vill ju hjälpa dem, men inte här i Sverige då, säger de. Det var jag förstått det, så jag är ju inte någon expert på det där alls, deras politik eller något sånt. Eller ja, något. Men de ställer mot varandra. Ja, men mot hur de menar du? Jo, de säger att vi ska hjälpa folk lokalt istället för att inte släppa in fler här. Nej, men det de, samma vill de i alla fall, så vi har inte råd med det. Men de vill ju ändå hjälpa dem. Alltså, ja. Jag upplever inte att debatten är som den var förut. Okay, du vill ju överhuvudtaget inte hjälpa några. På den tiden? Ja, alltså, jag var väl också inne på att hjälpa dem mer i närområdena från konflikthärdena. Men alltså, jag var ju liksom inte politiskt aktiv, och är det inte heller idag. Men det var, jag tycker ändå att debatten är annorlunda idag. Men alltså, jag är väl inte den bästa att bedöma en sån sak. Vad gillar du Sverigedemokraterna? Ja, jag kommer inte svara på några politiska frågor här. Alltså det, jag, vad ska du rösta på? Ja, det vill jag inte heller svara på. Det är min en sak. Ja, visst, ja. Jag ställer frågor på det. Ja, vad röstade du på i tidigare val? Ja, jag har röstat på olika partier. Så att det finns alla möjliga där som jag har valt på. Det har ju gått några år som jag har haft röstat. Alla möjliga? Ja, jag har röstat på många olika. Det har jag.